Fan, jag har missat starten tror jag. Vad startar man? Du, vad startar vi någonstans? Det är borta. Tydligen här borta som starten går. Kommer de? Det är bra, gubbar! Det är bra, Gunnar! Gunnar Arvidsson. Vårat svenska hopp. Ta på er kläder, gubbar. Det är svinkallt. Det är kallt här. Kallt. Jag tror jag har missat starten faktiskt. Målet. Vad är starten? Vad är starten? Starten är där uppe. Men det är det sista starten som har gått redan nu. Så de håller på att köra. Missar jag starten nu? Ja. Fan också. Jag ser man, julfesterna är farliga va? Vi tar målgång istället. Jag får gå i mål här istället bara. Du säger inget om jag hoppar på här nu va? Och då har man försökt. 26 och en halv minut. Vad är det du ska? Har du tänkt cykla här eller? Ja, cykla och springa förbi bara målet där. Här har vi honom. Och Peter som är ute och hojar. Det var ingen lång sväng. Upp med cykeln på axeln nu. Ja då. Det är lokalkanalen som är här nu och visar hur det ska gå till. Om den ger tar sig ner för rampen. Kom jag in på en sjunde plats där faktiskt idag.